Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag ska jag köra och handla. Det blir lite veckohandling, men sen så har jag också sett att det fanns ganska mycket bra erbjudande både på Lidl och Maxi. Så jag tänkte jag ska passa på med vissa saker. Så om jag ser någonting till bra pris så kommer jag köpa det också, så att jag har till resten av månaden. Men låt oss köra till Lidl. Alltså varje gång jag är här och handlar så kommer jag på varför jag aldrig handlar på den här Lidl-butiken. För det, alltså här är ingenting, här är så stökigt. Typ allting är slut. Den suger. Jag är ingen Lidl-hatare. Jag tycker egentligen om Lidl jättemycket. Men alltså Lidl i Berga i Helsingborg, alltså det måste typ vara Sveriges sämsta Lidl. Allting är alltid slut. De har typ aldrig något av grejerna som står att det ska finnas för veckan. Alla så saker som är på extra pris, antingen så finns det inte överhuvudtaget eller så är allt slut. Och då är det ändå så här saker som bara skulle vara på extra pris idag och imorgon. Man tycker ju ändå att det borde finnas idag. Det kan liksom inte har kunnat ta slut. Så här bara jättebasic saker som man bara, men det här borde ju finnas i en mataffär. Det var typ 4 bananer. Där fanns inga tomater. Ja, alltså jag blev bara så jävla besviken varje gång jag åker hit. För det slutar alltid med att jag behöver så här åka till Maxi och handla ändå typ majoriteten av grejerna på Maxi. Och då känner jag ändå bara, då kan jag lika bra handla allting på Maxi. Så sparar jag tid. Jag får ändå så här sådana ryck ibland att jag bara, men nu ska jag köra till Lidl. För att i grund och botten tycker jag om det. Men ja, alltså den här butiken är så dålig. Jag önskar verkligen att vi hade en annan Lidl-butik som liksom låg nära oss. Det finns ju flera butiker här i Helsingborg. Men liksom jag tänker inte så här köra en mil bara för att handla på Lidl liksom. Det dröjer nog kanske ett tag tills jag tar mig hit igen, om man säger så kanske. Men jag ska köra till Maxi. Maxi ligger här precis bredvid. Så jag ska in där och köpa lite saker som var på extra pris och sen även saker som jag inte kunde hitta här innan. Sebas har tjatat efter Pop-Tarts, att han har velat ha det. De har fan haft det här innan. Men alltså jag kan inte hitta den någonstans. Nu är jag färdig. Här har ni slutpriset på Maxi. Så jag ska bara betala. Ni såg priset på Maxi. Och på Lidl så handlade jag för 535 kronor. Så jag börjar med det frysta för jag måste få in det i frysen. Jag passade på att köpa 2 förpackningar med kyckling. För det var 2 för 100. 2 förpackningar med sån här klassisk wokmix. Alla de här wokmixarna i så här mindre påse kostade 10 kronor. Därför passade jag på att köpa 2 stycken av de här gröna wokmixarna. Också. Det var även extra pris på lite produkter från Hälsans kök. Så jag passade på att köpa 2 förpackningar av de här filéerna. Filé pieces heter de. De här är alltså så himla goda. Jag tänkte att jag ska ha i de här i woken som jag tänkte göra nästa vecka. Så de här och så wokmixen och sen ris till det. Jag tror det kommer bli jättegott. Det var allt det frysta, vilket var tur för vi har frysa är proppfull nu. Jag får verkligen inte in någonting mer. Jag köpte en del tomater. Ett paket med blandfärs. Jag ska göra köttbullar till Sebbe. Jag brukar alltid köpa fläskfärs. 1 för att det är mycket billigare. 2 för att det blir typ godare. Särskilt när man gör köttbullar och sånt. Men det fanns inte en endaste förpackning. Det var typ helt länsat på Lidl. Det var helt länsat på Maxi. Så det var väl någonting folk var sugna på den här veckan. Det fick bli blandfärs. En förpackning med ägg. Jag letade efter Pop-Tarts till Sebbe för att han har velat ha det hela veckan. Och han har varit i butiken själv och letat men inte kunnat hitta. Och de har haft på Maxi innan så jag tänkte jag ska köpa det till honom. Det fanns inte. Men jag såg att de hade fått in pepparkaksfil. Så
Jag köpte den till honom för att jag vet att han tycker om det. Det blev 3 stycken e-mat, mest för att jag är så här trött på att handla det så ofta. Så jag tänkte, jag köper många den här gången, så har vi i kylskåpet för att de här håller ändå ganska länge. Och en annan sak, om jag får för mig att handla på Lidl så finns inte e-mat där. Så jag kan liksom åka till Lidl, handla typ hela min veckohandling på Lidl. Och så har jag de här hemma redan, för annars så många gånger när jag lagar mat så använder jag typ alltid e-mat. Och då blir det liksom så, då vill jag inte handla i en butik som inte har e-mat, för att då vet jag att jag ändå måste åka till ett ställe som säljer e-mat. Men har jag hemma så kan jag handla typ på Lidl. Om det skulle vara så att de kanske nästa vecka har bra billiga grejer också, kan jag välja att handla där. Och så har jag det här ändå. Det var extra pris på... Fuck, jag köpte fel. De hade extra pris på så här pajdeg och smördeg. Och jag tänkte köpa smördeg och liksom frysa in. Men jag köpte fucking pajdeg. Och liksom, jag gör alltid pajdeg själv för det är så sjukt lätt att göra. Jävla skit. Ja, då har vi pajdeg. Vad kul. Jag passade på att köpa en förpackning med vitlök. För att de här var också mycket billigare än vanligt. En förpackning med... knäckbröd, en förpackning med bröd, svensk mellangrova, en förpackning med svensk vallmokost. Jag fryser alltid in brödet jag köper, så kan man liksom, när man vill ha bröd, plocka fram och rosta, så har man alltid färskt bröd. Om vi har framme liksom en hel färsk förpackning, så är det alltid så här bitar som hinner mögla och sånt, för vi äter inte upp det tillräckligt snabbt. Så alltid bröd i frysen. Bananer. En stor påse med clementiner. Det blir så gott, jag hoppas de är goda. Jag skulle egentligen köpa Lidl sån här proteinpudding. Men alla chokladsmakerna var slut, som alltid. Men jag sa att de hade de här. Chocolate flavor mousse. Så jag tänkte jag testar. Och se om jag söper tycker de här är goda. Och så passade jag även på att köpa deras sådana här proteindryck med chokladsmak och en med vanilj. Bara för att se om de här är goda eller inte. Har aldrig testat dem. Queso. Den här tänkte jag faktiskt skära upp och äta nu ikväll. För jag blir så himla sugen på ost. Jag älskar sån här, den här sorten. Jag vet inte hur man, alltså hur man uttalar det här. Men den här sortens ost är skitgod. Jag har faktiskt bara testat, jag tror det är Icas egna. Den är jättegod. Jag tyckte att testa Lidl's, se om den smakar lika gott. En förpackning med så här, kycklingpålägg, honung. En stor Nutella-burk. Sebbe tycker om att äta Nutella på macken ibland. Och vår Nutella-burk har varit slut hur länge som helst. Men alltså, de säljer inte det på Maxima. Jag vet inte vad som har hänt. Om de typ inte köper in Nutella mer, eller om det är något problem med produktionen av Nutella, eller vad fan som är fel. Men jag har letat i flera veckor och där är aldrig. Och där är heller inte så här vanlig hasselnötskräm med bara choklad heller, utan det är alltid den här som är så här randig. Men han vill ha choklad. Så när jag såg den här på Lidl så typ sprang jag bort och tog den. Något konstigt pålägg. Någon bredbar medvurst. Det var Sebbe som önskade sig en sån här. En förpackning med gräddsås. Smör. Massa potatis, för jag ska göra här potatismos. En i-kaffe. Lättmjölk. Och till sist en hel sån här förpackning med någon slags cola. Cola Next. Jag vet inte om det ska vara typ någon knockoff på Pepsi Max eller någonting. Jag hoppas den är god. Jag tänkte testa den i alla fall. De hade inte den här vanliga Freeway colan som de alltid har haft förr. Utan det var bara denna, och sen så var det Freeway Zero Sugar som typ skulle vara som colas. Ja, vad fan nu heter. Men den som jag alltid har tyckt om, den fanns inte. Så jag ska testa den och se vad jag tycker. Men ja, det var allt jag köpte. Det här är liksom såklart inte bara till en hel vecka framåt, utan
Jag brukar göra så att jag passar på om jag ser saker som är billigt, för att då kan man liksom komma undan med att inte behöva handla så mycket nästa gång man handlar. Så nästa vecka kanske jag bara behöver handla typ 4 saker i affären, men har ändå liksom grejer till att laga liksom både frukost, lunch, middag, ja, alla matlådor som behövs lagas liksom. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte det var kul att följa med mig till affären och veckohandla. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!